Ja, Mattias Bromé, vinst mot Finland. Ta oss igenom matchen lite snabbt. Tycker vi gör en bra match. Det är väldigt, finnarna ställer upp väldigt mycket, så det blir tajt i mittzon. Det gäller att få ner puckarna djup på dem och så får man gå därifrån. Och jag tycker vi gör det bra. Skönt att göra mål i powerplay också. Så det är något man behöver med sig i en lång turnering. Din egen insats då? Jag tycker det var bra. Skapar mycket lägen tycker jag och lägger fram några fina passningar också. Så klart godkänt. Känns det som du kan gott och väl ta en plats i truppen eller? Nej, jag vet inte. Det är svårt att säga. Det får man ju se vad de säger och vad de tycker och tänker om det. Det är klart att jag hoppas att vara med. Därför har jag varit med här nu de tre senaste veckorna. Så man får göra allt vad man kan för att ta en plats. Låter gött det. VM då i stort, vad tänker du om det? Det är snart dags. Men såklart vore det jättekul att vara med i VM. Har aldrig spelat VM innan eller något sånt. Så det vore en fantastisk möjlighet att få vara med där och spela. Så ja, det ser man fram emot. NHL då? Det har du provat på. Det måste vi få veta lite om. Ja, nej, men det var väldigt konstigt år också med corona som var där. Men fick med sig mycket i ryggsäcken hem och man lärde sig mycket där borta. Så det var roligt för det. Ställde till coronan till något speciellt för dig där eller? Ja, men det självklart gjorde det. Det var ingen som kunde komma och hälsa på eller ingen publik på matcherna heller, så det är klart att det var lite annorlunda, men en upplevelse och det har man haft som man var liten. Det var en liten dröm att spela NHL och det fick jag göra. Det är något du kan tänka dig att försöka ta ett steg dit tillbaks? Nej, men självklart stänger man inga dörrar dit bort. Det är världens bästa hockeyliga, så man vill spela där också. Schweiz då? Davos spelar du nu. Hur är den ligan? Väldigt offensiv liga, går väldigt mycket fram och tillbaka. Så det såg ut lite som igår mot schweizarna, det är fram och tillbaka böljer hela tiden och man får lite frilägen och lite 2-1 och 3-2, det är mer öppnare. Ja, det är sån hockey alltså. Vad kan du jämföra med i Sverige då ungefär? Är det inte riktigt SHL-klass någonstans? Ja, men det skulle jag ändå säga att det är ändå bra nivå där borta också, så toppen är nog så toppen där borta också. Schweizisk hockey överlag verkar ha höjt sig, man säger, de senaste 15 åren i alla fall, 10. Ja, men klart, det kommer det göra också mer nu när det blir 6 importer där borta också, så det är klart att det blir annorlunda och det kommer bli bättre spelare som kommer dit också, så den linjen kommer bli väldigt bra. Har du kontrakt med dem nästa år också, eller hur ser det ut? Ja, ett år till har jag avtal där. Okej, nej, men vi får önska dig lycka till där nere och sen förstås i VM. Du tar väl en plats där, hoppas vi. Ja, tusen tack. Tack så bra.